att berätta om sin familj? Jag har en ganska stor familj faktiskt. Vi är 5 hemma. Mamma, pappa och 3 barn. 3 barn? Är du äldst? Ja, jag är äldst. Sedan har jag 2 yngre systrar. En på 16 och en på 12 år. Och vad jobbar dina föräldrar med? Pappa är lärare på en grundskola. Han undervisar i matematik och naturvetenskap. Det låter roligt. Och din mamma? Hon jobbar deltid på ett bageri, vardagarna på förmiddagen. Hon älskar att baka. Vad trevligt! Bor ni alla tillsammans fortfarande? Ja, mina systrar bor hemma hos mina föräldrar. Jag flyttade ut för 3 år sedan. Saknar du dem? Ja, lite. Men vi ses varje söndag till lunch. Det är en tradition. Varje söndag? Det är fint. Bor de långt bort? Ungefär 40 minuter med bil. Inte så långt. Och din lilla syster på 12? Vad gillar hon? Hon spelar fotboll 3 gånger i veckan. Hon är väldigt bra. Och den på 16? Hon läser mycket. Och lyssnar på musik hela dagarna. Lite tystlåten, men väldigt klok. Du verkar vara en väldigt nära familj. Ja, det stämmer. Vi pratar ofta och hjälper varandra mycket. Det är verkligen fint. Har du några kusiner också? Ja, 5 kusiner på mammas sida och 2 på pappas sida. En stor släkt alltså. Ja, och vi träffas alla varje sommar på en stor middag hos mormor och morfar. Det låter mysigt. Är mormor och morfar fortfarande pigga? Ja, morfar är 72 och springer fortfarande. Mormor bakar med mina systrar varje fredag. Det är väldigt rörande att höra. De är fantastiska. Jag är verkligen tacksam för min familj. Det förstår jag. Tack för att du berättade. Tack för att du frågade, Sigrid. Det är alltid roligt att prata om familjen. Sigrid, 4 ord och uttryck att ta med sig från det här samtalet. Deltid. Att jobba deltid betyder att man arbetar färre timmar än heltid. Till exempel bara förmiddagarna. Sigrid. Tystlåten. Ett ord som beskriver någon som inte pratar så mycket, men som ändå är eftertänksam. Stämmer. Ett naturligt sätt att bekräfta att något är sant eller korrekt. Ungefär som, ja, det är rätt. Sigrid. Tacksam. Att vara tacksam innebär att man uppskattar vad man har eller vad andra gör för en. Att prata om sina syskon. Jag har 3 bröder och ingen syster. Ibland önskar jag att jag hade haft en. 3 bröder? Hur gamla är de? Den äldste är 33 och bor utomlands i Spanien sedan 4 år tillbaka. Spanien? Vad gör han där?
Han jobbar på ett hotell i Barcelona. Han sköter bokning och gästkontakt. Och den andra brodern? Han delar lägenhet med mig. Vi bor ihop sedan 1,5 år. Fungerar det bra att bo ihop med sin bror? Ja, faktiskt. Han är noggrann och städar mer än jag. Haha. Det låter idealiskt. Och den yngste? Han går fortfarande i gymnasiet. Han är 17 och bor hemma hos mamma och pappa. Träffar du den äldste brodern ofta? Vi videoanropar varje söndagkväll och han kommer hem till jul varje år. Det är viktigt att hålla kontakten. Ja, absolut. Och mamma påminner oss alltid om att ringa varandra. Mammor är bra på det. Saknar du brodern i Spanien? Ja, rätt mycket. Men han trivs så bra där. Det är svårt att klaga. Och brodern du bor med, jobbar han också? Ja, han jobbar på ett lager varannan helg. Och studerar resten av veckan. Ambitiös. Ja, han är väldigt flitig. Vi äter middag ihop på vardagskvällarna när han är hemma. Det låter som en fin vardag. Det är det. Jag är glad att vi bor nära varandra. 3 bröder och du. Ni verkar vara ett riktigt starkt gäng. Ja, vi bråkar sällan. Vi är varandras stöd. Det är det viktigaste. Tack för att du berättade, Sigrid. Tack för att du frågade, Tobias. Det är alltid roligt att prata om dem. Föräldrar på landet. Sigrid, bor dina föräldrar i stan eller utanför? De pensionerade sig för 2 år sedan och flyttade till landsbygden. Det var deras dröm. Hur långt bort är det? Ungefär 1,5 timme med tåg. Inte så långt egentligen. Hinner du besöka dem ofta? Ja, varannan helg åker jag dit. Jag tar tåget på lördagsmorgonen. Och stannar du över? Ibland. Om det inte är för mycket på jobbet stannar jag till söndag eftermiddag. Vad gör ni när du är där? Vi lagar mat, promenerar i skogen och pratar. Det är lugnt och skönt. Låter som en riktig laddning. Precis. Och mamma odlar grönsaker nu. Hon ger mig alltid med mig en påse hem. Ja, det är ju praktiskt. Och din pappa? Han snickrar. Han har byggt ett litet förråd och 2 trädgårdsmöbler den här sommaren. Imponerande. Trivs de bra på landet? Ja, jättebra. De sa att de aldrig vill flytta tillbaka till stan. Det förstår man. Och du, saknar du att ha dem nära? Lite ja. Men varannan helg räcker faktiskt ganska bra. Ringer du dem också under veckorna? Ja. Jag ringer mamma varje onsdagskväll. Det har blivit en vana. En fin vana. Och pappa? Med pappa pratar jag mest när jag är där. Han är inte så mycket för telefon. Ja, typiskt. Vet de hur man videoanropar?
Mamma vet det nu. Det tog lite tid att lära henne, men nu ringer hon mig ibland från trädgården. Det är verkligen rörande. Ja, det är det. Jag är glad att de hittat sin ro. Och att du tar dig tid att åka dit varje vecka. Det är fint, Sigrid. Tack, Tobias. Man vill ju inte tappa kontakten. 5 uttryck värda att minnas från det här samtalet. Pensionera sig. Att sluta jobba när man blivit gammal nog. Ofta vid 60 eller 65 år. Landsbygden. Området utanför städerna med natur, åkrar och ofta färre invånare. Laddning. I dagligt tal används laddning eller ladda batterierna metaforiskt för att få ny energi genom vila eller avkoppling. Snickra. Att jobba med trä och bygga saker för hand. Till exempel möbler eller förråd. Vana. Något man gör regelbundet utan behöva tänka på det. Som att ringa mamma varje onsdag. En sammanfogad familj. Jag ville berätta lite om min familjesituation, om det är okej? Självklart, Sigrid. Jag lyssnar gärna. Jag har 2 barn från ett tidigare förhållande, en flicka på 8 och en pojke på 6. Vilka fina åldrar. Bor de hos dig? Ja, de bor hos mig mestadels, men de är hos sin pappa varannan helg. Och du har en ny partner nu. Ja, vi har bott ihop i 1 år. Han har en son på 9 år. Hur fungerar det med alla barnen? Faktiskt ganska bra. Hans son är hos oss varannan vecka, från fredag kväll. Så ibland är ni 5 hemma. Ja, varannan vecka är vi 5. Det är livligt men roligt. Hur tar sig barnen med varandra? De leker bra tillsammans nu. I början var det lite försiktigt, men nu är det naturligt. Det tar tid att hitta sin plats. Precis. Vi har försökt att vara tålmodiga och inte skynda på något. Det låter klokt. Har ni några gemensamma rutiner? Ja, varje fredagskväll när alla 3 är hemma har vi filmkväll med popcorn. Det är fint. En tradition som håller ihop dem. Exakt. Och lördagsmorgon lagar vi frukost ihop. Pannkakor brukar det bli. Haha. Pannkakor läser det mesta. Det stämmer. Det är de 3 barnens favoritfrukost. Du verkar hantera det väldigt bra, Sigrid. Det är inte alltid enkelt, men vi försöker fokusera på det som fungerar. Det är det rätta sättet. Tack för att du delade med dig. Tack för att du lyssnade, Tobias. Det är skönt att prata om det. 4 ord och uttryck att ta med sig. Sammanfogad familj. En familj som bildas när 2 vuxna med barn från tidigare förhållanden lever tillsammans. Försiktig. Att vara försiktig betyder att man gör något varsamt och utan att ta onödiga risker. Här om hur barnen närmade sig varandra i början. Tålmodig. Att ha tålamod och inte stressa fram saker. Att låta saker ta den tid de behöver. Dela med sig. Ett uttryck som betyder att berätta om sina erfarenheter eller tankar på ett öppet och ärligt sätt. Att vara förälder. Min dotter fyllde 7 år förra månaden.
Tiden går så fort. 7 år redan. Hur heter hon? Maja. Hon började i 1:an i september, sin första riktiga skolklass. Hur är det att gå i 1:an för henne? Hon älskade. Framför allt lektionerna i bild och idrott. Typiskt. Och hur gör ni med hämtning? Jag hämtar henne varje dag 3:30. Det är i 5 minuters gångavstånd från jobbet. Det är praktiskt. Och om du jobbar längre? Då går hon till fritids till 6, men det händer sällan. Vad gör ni efter hämtningen? Vi promenerar hem och hon berättar om sin dag. Det är den bästa stunden. Det låter verkligen fint. Sedan lagar vi middag ihop. Hon hjälper till att röra och hälla. En liten kock redan. Ja, hon är väldigt entusiastisk. Igår hällde hon mjölet lite för snabbt. Det gick bra. Nästan. Vad gillar hon mer förutom att laga mat? Hon ritar jättemycket. Vi har hennes teckningar på hela kylskåpet. Det är så gulligt. Har hon kompisar i klassen? Ja, en bästa kompis som heter Ella. De leker ihop varje fredag efter skolan. Perfekt. Och du? Trivs du med att vara pappa? Det är det bästa jag gjort i mitt liv. Jag lär mig mer av henne än hon av mig, tror jag. Det säger många föräldrar. Det är vackert. Ja, hon är min hjälte. Fast ibland också min tuffaste chef. Det låter trovärdigt. Tack för att du frågade, Sigrid. Man pratar gärna om sina barn. Jag förstår det. Maja låter som en fantastisk tjej. 3 uttryck från det här samtalet. Ettan, det informella namnet på första klass i grundskolan. Det är år då barnen börjar lära sig läsa och skriva på allvar. Fritids. Ett ställe där skolbarn stannar efter skoldagen om föräldrarna jobbar. Med aktiviteter och tillsyn. Gångavstånd. Ett avstånd som man kan gå till fot utan problem. Ofta används fraser som 5 minuters gångavstånd. Att presentera sin familj. Välkommen hem, Tobias. Kul att du äntligen kan komma på middag. Tack, Sigrid. Det är väldigt trevligt att vara här. Kom in. Det här är min man, Erik. Han jobbar som ingenjör. Trevligt att träffas, Erik. Och där i vardagsrummet leker de 2 barnen. Lina som är 5 och Anton som är 3. Åh, vilka söta. De leker bra ihop. Ja, de leker alltid med byggleksaker på fredagskvällarna. Det är deras grej. Haha, bra system. Och middag. Vad äter vi ikväll? Vi äter 6:30. Jag lagar köttbullar och potatismos, barnens absoluta favorit. Låter fantastiskt. Kan jag hjälpa till med något? Nej, tack. Allt är klart. Sätt dig gärna ner. De verkar väldigt energiska, barnen. Ja, men de lägger sig 8:00.
och precis då är det lugnt igen. Haha, en tydlig tidsgräns. Det måste man ha med småbarn. Annars sover ingen. Det förstår jag. Hur länge har ni bott här? 3 år i november. Vi trivs jättebra i det här området. Det är fint här. Nära till allt verkar det som. Ja, skolan är 5 minuter bort och mataffären är 100 meter härifrån. Perfekt läge. Och ni tänker stanna? Ja, vi hoppas på det. Vi vill att barnen ska gå hela grundskolan härifrån. Det är tryggt för dem. Tack för att ni bjöd mig. Tack för att du kom, Tobias. Nu sätter vi oss, maten är klar. 4 ord att komma ihåg från det här samtalet. Köttbullar och potatismos. En klassisk svensk maträtt. Ofta kallad husmanskost, som är vanlig i svenska hem. Tidsgräns. En bestämd tid för när något ska hända eller sluta. Till exempel läggdags för barn. Husmanskost. Enkel traditionell mat som lagas hemma och ofta associeras med trygghet och vardagsliv. Trivs. Att trivas betyder att man mår bra och känner sig bekväm på ett ställe eller i en situation. Att prata om morföräldrar. Tobias. Sigrid, lever dina morföräldrar fortfarande? Sigrid. Mormor lever. Ja, hon bor nära mig. Och vi äter lunch ihop varje söndag. Varje söndag. Det är väldigt fint. Ja, det har vi gjort sedan jag var liten. Det är vår tradition. Och morfar? Morfar gick bort förra våren. Vi saknar honom mycket. Det förstår jag. Det måste ha varit svårt. Ja, det var det. Men mormor är stark. Hon håller sig aktiv och träffar vänner ofta. Hur gammal är hon? 74. Hon är fortfarande väldigt klar och energisk. Imponerande. Vad gör ni på era söndagsluncher? Vi lagar mat ihop. Pratar om veckan och tittar ibland på gamla foton. Det låter mysigt. Lär du dig saker av henne? Massor. Hon vet hur man gör allt. Konserverar sylt, syr kläder, byter säkringar. En riktig allkonstnär. Precis! Och hon berättar om hur det var förr, om sin barndom och ungdom. Det är värdefullt att höra de historierna. Ja, jag skriver ner dem ibland. Jag vill inte att de ska glömmas bort. Det är klokt av dig. Har du farföräldrar också? Farmor bor i en annan stad. Vi ses vid julen. Farfar gick bort när jag var liten. Du har ändå en fin relation till mormor. Ja. Hon är väldigt viktig för mig. Jag hoppas vi har många söndagar kvar. Det hoppas jag med. Tack för att du delade det, Sigrid. Tack för att du frågade, Tobias.
Det är fint att prata om henne. Tobias. 3 uttryck att ta med sig. Sigrid. Gå bort. Ett milt sätt att säga att någon har dött. Vanligt i vardagsspråk när man vill vara varsam i sitt ordval. Tobias. Allkonstnär. En person som kan många olika saker bra, från hantverk till matlagning och mycket mer. Sigrid. Skriva ner. Att notera eller dokumentera något på papper eller digitalt för att bevara det för framtiden. Broderns bröllop. Tobias! Min lillebror gifter sig nästa månad. Jag är jätteglad. Åh, vad roligt! Grattis till er familj! När är det? Sista lördagen i nästa månad. Det är ett dagsbröllopet. Vigseln på förmiddagen och mottagning på eftermiddagen. Var hålls det? Vigseln är en kyrka i stadskärnan och sedan är det fest på ett hotell i närheten. Låter fint. Och du... Har du en speciell roll? Ja! Jag är brudtärna. Jag hjälpte till att välja klänningarna förra veckan. Spännande! Hur många brudtärnor är ni? 3 stycken. Jag och 2 väninnor till bruden. Och din brors fästmö? Hur länge har de varit ihop? I 5 år. De träffades på universitetet. En fin historia. Blir det en stor fest? Ja, ungefär 80 gäster. Familj, vänner och kollegor. Det blir livligt. Förbereder du något speciellt? Ja, jag håller ett tal om min bror. Jag har skrivit det och övat i 1 vecka nu. Är du nervös? Lite. Jag vill att det ska bli bra. Han förtjänar ett fint tal. Jag är säker på att det blir fantastiskt. Är hela familjen med? Ja, mamma, pappa och vår bror från Spanien flyger hem för det. Åh, ni samlas alla! Det blir verkligen en speciell dag. Ja, såna dagar är de bästa. Jag ser fram emot det enormt. Jag förstår det. Lycka till med talet, Sigrid. Tack, Tobias. Jag hoppas det går bra. 4 ord och uttryck från det här samtalet. Tobias. Brudtärna. En kvinna som stöttar bruden på bröllopsdagen. Hjälper till med förberedelserna och är en del av ceremonin. Sigrid. Vigseln. Den officiella ceremonin där 2 personer gifter sig kan hållas i en kyrka eller på ett annat ställe. Tobias. Mottagning. Festen efter vigseln där gäster äter, dricker och firar brudparet. Sigrid. Se fram emot. Ett uttryck som betyder att man väntar med glädje och förväntan på något som ska hända. Att besöka sina föräldrar. Tobias, hur ofta ser du dina föräldrar numera? Jag försöker åka dit varannan helg. Och jag ringer mamma varje onsdag. Varje onsdag? Det är konsekvent. Ja, det har blivit en vana.
Det är mitt sätt att hålla kontakten under veckan. Och pappa? Pratar du lika mycket med honom? Nej, med pappa pratar jag med när jag är där. Han svarar i 3 ord på telefon. Haha, klassiskt. Och hur tar du dig dit? Med bil, det tar ungefär 1 timme. Ibland kör jag på fredagskväll, ibland på lördagsmorgon. Stannar du alltid helgen? Oftast till söndagsmiddagen. Sedan kör jag hem på kvällen. Vad gör ni tillsammans? Vi lagar middag, tittar på film och pratar. Enkla saker, men det räcker. Det är det viktigaste. Att bara vara där. Precis. Och mamma lagar alltid min favoritmat när jag kommer. Vad är det? Köttfärspaj med sallad. Enkelt men gott. Det låter faktiskt jättegott. Vad tycker dina föräldrar om dina besök? De säger att det är det bästa med helgen. Det gör mig glad att höra. Det är fint. Hur länge bor de kvar i samma hus? De pratar om att flytta om 5 år, något mindre när de blir äldre. Det är klokt att planera. Hjälper du dem med sånt? Ja, vi pratar om det ihop. Jag vill vara med och bestämma så de hamnar nära mig. Det förstår man. Det visar hur nära ni är. Ja, de är viktiga för mig. Jag tar inte det för givet. Det är en fin inställning, Sigrid. 3 uttryck värda att minnas. Konsekvent. Att göra något regelbundet och utan undantag. Till exempel ringa varje onsdag. Oavsett hur veckan ser ut. Ta för givet. Att anta att något alltid kommer att finnas eller hända utan att uppskatta det tillräckligt. Inställning. Hur man tänker eller förhåller sig till något. Ett sätt att se på livet eller en situation. Familjetraditioner. Tobias, har du några speciella traditioner i din familj? Ja. En som är väldigt viktig för oss. Varje år på första söndagen i december samlas hela familjen. Vad gör ni då? Vi dekorerar huset ihop. Alla hjälper till, från de minsta till de äldsta. Det låter härligt. Vems idé var det från början? Min mamma startade det när vi var barn. Hon ville att det skulle vara en gemensam stund. Och nu fortsätter ni traditionen? Ja, vi skulle aldrig hoppa över den. Alla ser fram emot den. Vad händer efter dekorationen? Mamma lagar en stor middag. Det är hennes specialitet. Hela huset doftar av mat och granris. Haha, det är en perfekt kombination. Det stämmer. Och vi brukar sjunga lite också, gamla julsånger. Sjunger hela familjen? Ja, även de som inte kan sjunga.
Pappa är värst, men han sjunger mest. Haha, det är de bästa traditionerna. De lite imperfekta. Exakt. Det är inte perfekt, men det är äkta. Hur länge pågår kvällen? Vi brukar vara samlade i 5-6 timmar. Ingen vill gå hem tidigt. Det säger allt om hur fin stämningen är. Ja. Det är en kväll jag alltid bär med mig. Den påminner mig om vad som är viktigt. Det är vackert att höra, Tobias. Har du liknande traditioner i din familj, Sigrid? Ja, vi plockar svamp tillsammans varje höst. Sedan gör mamma soppa av allt vi hittat. Det låter fantastiskt. Enkla saker, men de sitter kvar i hjärtat. Precis. Det är de ögonblicken man minns. Tack för det fina samtalet, Sigrid. Tack, Tobias. Det var roligt att dela med sig. 5 ord och uttryck att ta med sig från det här samtalet. Tradition. Något man gör regelbundet, ofta i samband med högtider. Och som förs vidare från generation till generation. Dofta. Att avge en doft, till exempel huset doftade av mat, ett sinnligt verb som beskriver hur något luktar angenämt. Äkta. Något som är genuint och inte konstlat. Som en familjestund som inte behöver vara perfekt för att vara värdefull. Bära med sig. Ett bildligt uttryck för att bevara ett minne eller en känsla inombords, länge efter att stunden är förbi. Ögonblick. Ett kort, ofta betydelsefullt tillfälle i tiden som man vill hålla fast vid och komma ihåg.